Ja, just det. Yes! Så ja. Det är så där folk låter på gymmet. Vi kommer få slut på roliga sätt att gå in. Eller roliga har de ju aldrig varit. Men vi kommer få slut på sätt att gå in. Hej och välkomna till Kokt Vi i Sverige. Det är jag som är Spassi. Och det är jag som är Athena. Och det här är en till sån här Q&A-video där ni skriver frågor i kommentarerna här nere. Och sen så svarar vi på dem. Och för att göra det så behöver vi vår hink. Effekter. Jag kör direkt. Kan ni göra en freestyle rap? Jag kör på engelska. Don't look, don't flinch, it's about to go down with the freestyle cringe. Yo, I'm here, can you see me? Recording some stuff for Coke TV. Oh, I've got the flow and the mojo. Maybe you should look down on my promo. Jag dör, cringe dör, det är så pinsamt. Jag tyckte det var ganska bra. Vilken typ av film hade du helst vilja vara med i? Jag hade nog velat vara med i en crazy actionfilm. Nej, men du vet när man när bilar flyger och liksom allt är möjligt fast det inte är möjligt. Jag hade ju då varit Harry Potter, because I already got the glasses and the curly hair. Yes, 100%. Vilken musikartist hade du helst stått på scenen med? Jag hade velat stå bredvid någon riktigt cool rappare, typ Eminem. På riktigt? In his prime. Jag ska ge en liten hiphop lesson här nu, okej? Okay. Och sen göra såna här grejer. Gud vad jag inte borde ta hiphop-råd från dig. Nej. No offense, men vad håller du på med? Okej, ny lapp, ny lapp. Spazi, oriktad fråga. Jag tror att jag tog den. Vilket var det första spelet du spelade? Blippig musik, tack. Produktionen nu. Det första spelet jag spelade var ett spel som heter Comic, som var ett DOS-spel. Liksom så ljuden kom från datorn, så fysiska ljud. Och det var ett 2D-platformerspel som var supersvårt. Jag kom aldrig förbi bana 2, men jag tyckte det var så himla ballt. Och man var typ en rymdgubbe som hoppade runt liksom. Hallå? Just det. Är du klar nu? Nu är jag klar. Det var sista frågan. Tack för era grymma och fantastiska kommentarer. Fortsätt gärna skriva era frågor här i kommentarsfältet. Precis, ni kan skriva vad som helst. Kanske vi tar upp just din fråga. Glöm inte också att prenumerera på Coke TV Sverige så ni inte missar framtida avsnitt. Yes, varje torsdag klockan 3 kommer våra bucket list avsnitt. Förresten, ja. Vill du säga hejdå på persiska? Ja. Hodafes. Kan jag skala på sig? Hodafes. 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 Gå ur bild, Athena! Nej! Herregud!